Vem vill egentligen lyssna på någon som har blivit av med benet? Ja, uppenbarligen ni. Så nu kör vi! Vanligtvis så har jag benprotes på mig, men dagen till ära har jag tagit av med den så att inte ni ska känna er blåsta på biljettpengarna. Jag har redan återbetalat för att se en enbent man. Så nu kan ni gå hem och säga att ni har varit på någon slags modern medelklass freakshow. Some people say I talk too much about the fact I've lost my leg. But if you lost your leg, you talk about it to your bitch. Oh, could I sail there? I sail love the moment that you have to. Svetten lackar min kropp så väl som betonggolvet under mig, och det var då som jag bestämmer mig. Jag bestämmer mig för att jag inte tänker dö. Jag tänker inte dö här. Dö nu. Då så. Då vill jag att ni tar av mitt ben. Jag vaknar upp. Försöker inte titta ner. Men wow, vad mycket de tog. Tusan, det är verkligen borta. Det kommer aldrig att växa ut. So I'm lying in a hospital in Thailand, and outside the palm trees wiggle in the wind, and the nurse says they all look like flight attendants, and they giggle as they dress my open wound that smells like shit. Tired of rolling in my wheelchair, I see things you never could believe. A fashion fucking patch was in the Havana, and even our eyes will. I see delusion, but each concept has so. Please don't leave me here alone. I'm sorry what went on before. Why can't we start again? I need my friend. I don't want to end this now. So please don't leave me here.